Thank you. Och ja, Så vill jag hälsa dig välkommen till ett program här ifrån Symbol TV. Bakgrunden till det här programmet är att jag träffade Jack Tommy Ardenfors här under sommaren i ett sammanhang på en Och Där föddes tanken att vi, tänk om vi kunde träffas och sitta framför kamerorna och bara tala omkring Guds ord, om det profetiska ordet och se vad det finns för spännande att hämta där och kanske svara på frågor som folk ställer så där lite allmänt. Och därför är det oerhört glädjefullt att, att Jack-Tommy, att du är med här nu i, i studion för att sitta en stund och samtala i de här spännande ämnena. Så att välkommen är både du och jag, det skulle egentligen Kjell Gustafsson på Symbol tv säga, men jag säger det så här, välkommen ska du Det ska bli väldigt intressant att få tillbringa delar av den här dagen framför kamerorna. Välkommen. Tack ska du ha, Dan. Ja, men det här är ju en, en fascinerande upplevelse som vi har sett fram emot båda. Vi har ju ägnat oss åt sådana här samtal under många, många år och i olika sammanhang. Och faktiskt också till dels framför tv-kameror. Jag tänker på när vi var tillsammans i Köpenhamn på KKR och, och gjorde ett program som väckte ganska mycket uppseende. Det var, det var väldigt roligt. Och att nu få sitta ner och ägna oss några timmar åt det som fascinerar oss så alldeles oerhört. Att få öppna böckernas bok, få läsa, få fundera, reflektera. Det är... Det blir spännande. Det, det blir intressant. Ja. Du hade ett, ett ord så här i början med en speciell bakgrund, kanske en viss avsikt i det ordet. Vad tänker du på då? Ja, Det är så här att jag håller för närvarande på och läser i profeten Jesaja. Och så kom jag i det 34 kapitlet att lägga märke till ett par underbara rader och jag tänkte att det här är ju detta som man skulle vilja få förmedla som en hälsning till alla människor och naturligtvis speciellt till de som bekänner sin tro på Herren. Det står så här i den sextonde versen. Efterforska i Herrens ord Och läs. Och sen är det ett utropstecken där också. Och just den uppmaningen. Alltså det är ju det som är den stora skillnaden, tror jag, för, väldigt, för, för oss människor. Att när man ägnar sig åt att titta i, i Bibeln. Sträckläsa, ja det är ju jättebra. Det är bra att läsa x antal kapitel, jag gör det regelbundet. Men det är som att gå ett steg längre, att, att efterforska. Att med ett öppet sinne läsa, fundera, ställa frågor. Ja. Och det är ju det är där, kanske kunskapen, eller kanske det är där kunskapen växer till, just när vi går in lite mer på djupet. Och jag tror inte att man behöver vara professor för det eller någonting. Utan att jag tror att Guds ande leder oss när vi sätter, sitter böjda över bibelordet. Du använde just, när du, du just det uttrycket ”lägga märke till” och när du gjorde det så tänkte jag just på Daniel. Han säger ju just vid ett tillfälle där att i det här fantastiska bönekapitlet. Då kom jag, Daniel, att i skrifterna lägga märke till det antal år som profeten hade förutsagt. Så Han satt tydligen på samma sätt med huvudet böjt över... Ja, bibeln fanns ju inte, men bokrullen på den tiden. Och Det här är ett fascinerande sätt att hitta mer och mer och förstå bättre. och bättre. Ja, och då kopplar jag det nästan direkt till första Petrusbrevet. Du vet, när Petrus talar om de här profeterna, som han säger, som sökte och ivrigt sökte och forskade. Det, det är dit man skulle vilja komma. Och för att understryka vad du nyss sa, det här ordet forska, det kan ju lätt låta så ambitiöst och kanske en del kan tänka, ja men det där är för proffs. Men faktum är att väckelse, kristendomens rötter, det är det vi talar om nu. Det var enkla kvinnor och män av folket som satt där hemma och läste, ställde frågor och läste vidare. Mm. Jo, och, eh, jag vet ju från förr i tiden, eh, på mina föräldrars tid, de är ju hemma hos Herren nu, va, men då fanns det ett ord man kallade de kristna för läsare. Eh, och det var nästan ett skällsord men samtidigt ett honnörsord. Och vad jag förstår då bakåt i historien så var det väldigt vanligt att man just läste Guds ord och ja, tog del av det och jag har en känsla av att eh, vi kristna vi läser för lite idag och kanske är det det som gör att vi inte förstår vad som håller på att hända ute i världen. Utan ja, vi umgås för lite med Guds ord. Jag tror inte att det räcker bara med att ha en almanacka på köksväggen till exempel med, med en bibelvers. För de är ofta, för det mesta, positiva. Och det räcker inte så att säga med en klappaxen eh, en gång om dagen sådär. Utan vi behöver sitta ner och fördjupa oss i ordet. Det, det där är intressant, vad du tar upp. Då, då tänker jag på vad, det som var väldigt vanligt när jag växte upp. Jag var en liten grann. jag växte upp i ett varmt troende hem. Och där hade man en, en liten skål, en glasskål och där låg så kallade mannakorn. Och det var precis som när man fick en bibelvers eller ett par tre va, som stod på det här. Och så, jag vet så väl när, när vi hade gäster hemma i, vårt, i mitt föräldrahem så var det alltid samma sak att innan de skildes åt så plockade man fram den här lilla skålen och så plock, fick var och en ta sitt, sitt mannakorn och så läste man. Men jag minns också hur ofta det där läsandet ledde fram till att man pratade vidare. Och det här med mannakornen, det var något positivt. Å andra sidan kommer jag så väl ihåg, också när jag var ung, en predikant som hade invändningar mot det här. Det var väl lite grann av den tanke som du var inne på nyss, att det kanske bara blir favoritord. Och Jag som hade det här så levande för mig att det är underbart med de här och Så satte han ögonen i oss och så, så sa han med stor skärpa, kom ihåg vänner, det står om Israels barn, de åto manna i öknen och det dog dogo står det. Så. Så, och man kan väl säga det också, att det, det, det är viktigt det. Man, för att man ska växa så är det den allsidiga kosten man behöver. Och Det är väl det som är tanken till dig som tittar på det här tv-programmet så är det väl att eh, försöka uppmuntra dig till att bli bibelläsare på nytt. Det finns ju väldigt mycket fin litteratur och som här på eh, tv till exempel. Du kan ja, uppmuntras att ta del i de här eh, eh, olika ämnena. Vi har ju samlats här nu för att eh, sitta och prata lite om det som vi upplever i på tapeten ute i samhället idag. Många människor undrar, vad är det på väg någonstans med samhället? Och många kristna undrar, vad, vad passar det här in i det profetiska ordet? Och, och jag brukar säga att jag läser, ju i, i vårt fall, då hemma Sydsvenska Dagbladet varje dag och jag klipper nästan varje dag artiklar i Sydsvenskan som är direkt in i det profetiska ordet. Så att vi ska inte blunda för det, utan det gäller att vara, ha ögonen öppna för det här och, och verkligen eh, se vad det profetiska ordet är. För det är ju, en, som det står, en, en ljus på, ett ljus på vår stig, en lykta som lyser vägen som hjälper oss att rätt bedöma eh, skeendet och koppla det in i bibelordet. Va? Och varför det, är, som jag upplever, det är så viktigt, det är ju att eh, alla profetorden pekar på att Jesus ska komma tillbaka. Och jag tror att det är viktigt att man har med det perspektivet, för det är det hela vårt ju handlar om. Vi går för att möta Jesus. Och har vi inte med den visionen eller den delen i det andliga livet, ja, då kan det bli mycket verksamhet och vi fixar saker och ting. och Motivationen kanske inte finns där, varför är det nödvändigt att göra så? Jo, Jesus kommer snart. Och Det är det vi i de här programmen nu, det kanske blir några stycken, ska kunna fokusera lite grann omkring. Och när vi nu talar om Bibeln på det sätt vi gör så är det väl ganska uppenbart, även för de som nu lyssnar, att, att här sitter det två gubbar som älskar Bibeln. Och vi har det gemensamt, ja det är mycket vi har gemensamt, men det är att vi tror att den här boken, det är det här som är Guds ord. Gud har valt att komma till tals med oss människor genom sitt ord, genom bibeln. Och det, det är det som gör att jag känner personligen en så stor trygghet inför att Gud har vakat över sitt ord. Jag menar vi vet ju, både du och jag och många med oss, att det var ju ett långt, stort tidsspann under vilka den här boken föddes. Men ändå ser man, det samma blodsystem genom hela boken. Det är Guds ande som har vakat över det här. Och därför så känner man att här är man trygg när man öppnar boken och läser. Jag tog är ett ämne som har fascinerat både dig och mig och det var kanske ett av de ämnen som förde oss samman för 25-30 år sedan. Jag glömmer alla de första samtalen vi hade hemma i soffan du och jag. Men något som har varit i vår vänskap och gemenskap under alla år det har varit Israel. Kunde vi titta lite på Israel? Det är ju ett så påtagligt eh, något som sker där nere idag. och det verkar, Ibland så tänkte jag att man skulle skicka till alla de här utrikesredaktörerna på något vis och tv-journalister och allt vad det är och tala om för dem vad, vad Bibeln säger för de har ju egentligen ingen aning om varför det här sker nu. Och vad skulle du säga, vad är orsaken till att eh, att judarna nu plötsligt finns där, finns det någon biblisk bakgrund till det? Ja, det är ju detta som är så spännande, att, att Bibeln så tydligt talar om Israel, landet och judafolket. Alltså det är ju landet och folket, med inte bara en enormt intressant och spännande historia och en dramatisk nutid, utan dessutom en tydligt utstakad framtid. Och det är klart att skulle vi börja sätta oss ner och läsa nu, Dan då behöver vi några timmar på oss. Men vad jag fascineras av när vi kommer in på detta som har att göra med Israel, det är att Bibeln så tydligt gör klart att Israel är Guds land. Det har för mig varit en, något av en, en nyckel till att förstå alltihop det här. Jag tänker att i den alltmer inflammerade debatten om judarnas rätt till sitt gamla land så är det viktigt att inte glömma vad Gud själv en gång sa till Mose. 3 Mosebok 25. När ni säljer jord ska ni inte sälja den för evig tid. Ty landet är mitt. Ni är ju främlingar och gäster hos mig. Och för mig är det här ett, det är ett nyckelord. Hela den här frågan, vem, vem är det egentligen som äger landet? Är det judarna eller är det araberna? Vilka är det? Enkelt för mig är svaret, det är Gud själv. Det är hans land. Men han har valt att upplåta det till det judiska folket. Det är intressant när man tittar i till exempel det här bibellexikonet. Illustrerat bibellexikon. Där hittade jag en sån här satellitbild över Israel och jag har publicerat den vid något tillfälle. Och det här fantastiska gudsnamnet, hur den uttalas, juden säger kanske Yahweh, vi säger kanske 'jehova' eller 'jehova'. Det finns olika uttal på det här men det, det är ju i förkortad form ett jhvh så vet man inte vad mellanbokstäverna är. Va? Men jag blev så fascinerad av att det står i naturen där nere i Israel. Man upptäckte ju det här bara för några år sedan när satelliterna for över hela, hela jorden och fotograferade Mellanöstern. Och plötsligt där i bergsmassiven nere i Israel så ser man tydligt det här J-H-V-H. Och samtidigt då som, som Herren säger i krönikeboken tror jag det är, där det står att jag ska fästa mitt namn vid Israel och vid Jerusalem. Här. Fästa mitt namn. Och det har vi ju i alla år tänkt, ja ja, Herren har lovat och det är hans och så här. Och så plötsligt med satelliternas hjälp nu så ser vi att det är en stämpel här, J.H.V.H. Så det är hans land, punkt och slut. Och det har stått där i årtusenden, miljoner, vad vet jag. Och så upptäcker vi det nu plötsligt. Och Det är just för att belysa det du säger här. Det är Herrens land och han har gett det i det här fallet till det judiska folket att förvalta. Va? Men detta faktum som du nu tar upp med sådan skärpa. Är det inte här som vi egentligen har den djupaste förklaringen till varför det räcker med att säga Israel så väcker det sådana enorma känslor. Det finns miljoner som känner värme, som blir berörda och rörda, och, och vilket tom man nu vill använda. Men det finns ju ännu många fler för vilka det, det väcker hat och indignation. Och Jag, jag har den, den enkla tanken att den djupaste orsaken till antisemitism den är rent andlig. Och det är klart, har Gud satt sin stämpel, bokstavligt, på folket det tror vi, och på landet. Det är inte att undra på att, att det finns krafter, motkrafter. Här. Och det är det, det är det som profeten Hesekiel då också tar upp. När vi nu ser att judarna kommer tillbaka till sitt land och man kultiverar och bygger och så vidare. Och så, vidare. så säger ju Herren då till profeten, och det har just med den här trovärdigheten att göra, han säger icke för eder skull gör jag detta. Utan för mitt heliga namns skull. Och Det betyder ju då att Herren har lovat det här landet. Han gav patriarkerna då löftena och de är eviga löften. Det kan vi följa genom gamla testamentet att det är eviga löften. Det betyder att de har giltighet idag. Och Skulle någon då säger vi, lyckas och få ut judarna i havet och ta över hela landet. Vem förlorar på det? Jo, då har Guds namn dragits i smutsen. Det är i så fall inte längre trovärdigt. Och för mig skulle det få de konsekvenserna att jag måste gå igenom Guds ord ännu mer. Är det något mera som inte är trovärdigt i Guds ord? Så att just det här att judarna är tillbaka, att de bygger landet, det är för Guds trovärdighets skull. Så att Icke för er skull, utan för mitt heliga namns skull, så är det som det här sker. Och där, där kommer man, tycker jag, osökt in på den här, den här alldeles speciella relationen mellan Gud och det judiska folket. De är Guds folk. Bångstyriga, allt som oftast, men Guds folk är inte desto mindre. Och den relationen som, som finns där mellan Gud och det judiska folket. Ja, den, den fascinerar mig alldeles oerhört. Jo, alltså de, man, man ser här också hur Gud välsignar det här folket under historiens gång. Va? Men samtidigt så när, det, när de blev för mycket välsignade så blev det lite problem. Jag tänker på att ju mer jag välsignade de står ju större aseror byggde man. Och då behövde Gud, liksom, du kallar dem för bångstyriga, då behövde han ta dem i örat och, och få dem in på rätt spår igen. Få tillbaka dem till templet, få tillbaka dem till den här gudstillvändheten eller ja, det andliga livet helt enkelt. Så. så att man får se den här bångstyrigheten och, som ett sätt för Gud att uppfostra sitt folk. Så kan man väl se det. Jag tänker på, nu är jag på nytt igen tillbaka i profeten Jesaja, denna gammaltestamentliga väckelseevangelisten och profeten. Du talar nu om det här med, med den eviga dimensionen av kärleken från Guds sida till det judiska folket. Och jag, jag, jag blir så berörd när jag läser Jesaja 54 av 10 där Herren säger, om en bergen viker bort och höjderna vacklar, så ska min nåd inte vika från dig, och mitt fridsförbund inte vackla, säger Herren din förbarmare. Det är, det är kraftiga ord. Och, och samma i profeten Jeremia. Och det är också viktigt, inte minst i en tid när den så kallade ersättningsteologin vinner insteg. Tyvärr, också rakt in i, i, i det väckelsekristnas led, så är det så att till Israels folk så säger Herren, med evig kärlek har jag älskat dig. Därför låter jag min nåd förbli över dig. Alltså den dimensionen. Även om det finns bångstyrighet, och det tror jag, det vet jag att när man sitter och talar med sina judiska vänner så håller de med om att, att det finns många såna exempel. Men det förändrar inte Guds kärlek till folket eller bärkraften i hans luften. Och han säger också i Jeremia, kapitel 30, 31, 32 där kring, att först när solen och månen inte mera går i ordnad gång va? först då ska han bryta förbundet med Israel. Och det har ju ännu inte skett och eh, dröjer säkert många, många, många år. Tusen år, vad vet jag, in i framtiden. Så att de här löftena de är eviga och då måste vi på något sätt se till att, att anpassa vår tro till det förhållandet och inte hamna då, om vi säger ersättningsteologi, att, att vi har tagit över löftena. Man är alltid i de kretsarna noga med att eh, tala om att judarna de får förbannelserna. Men eh, välsignelserna de vill vi gärna ha själva. Ja, det, jag, jag, blir, jag blir alltid, jag blir, jag blir upprörd. När jag, när jag hör de där, de där utläggningarna som de står för. Och jag, jag tänker på hur, hur Paulus, han, han, han arbetar ju verkligen med de här frågorna. Jag tänker i Romarbrevet, elfte kapitlet, som ju är ett av de allra mest spännande kapitlen vi har i hela Nya Testamentet, där han ju rent retoriskt skriver, jag frågar nu, har då Gud förskjutit sitt folk? Det är frågan. Och så svarar han med sån kraft, visst inte. Jag är själv Israelit, av Abrahams ätt och av Benjamins stam. Gud har inte förskjutit sitt folk som han tidigare har känt som sitt. Och lite längre fram i samma kapitel. Ty sina gåvor och sin kallelse kan Gud inte ångra. De står kvar hela tiden. Under, under åren då när de har varit lite bångstyriga eller tillbaka i historien va, så har ju Herren då han säger att jag ska föra er ut i folkens öken, jag ska gå till rätta mer och så vidare. Men så har ju då mänskligheten då kopplat på. Och jag hittade ett intressant ord här för en tid sedan. Man tycker ju att har Gud inte varit för hård? Det är ju miljoner och åter miljoner judar som har gått under. Är Gud verkligen så, så grym? så hittade jag en fantastisk vers i Zakaria-boken Det första kapitlet där och i den femtonde versen så står det så här att Ty när jag var endast lite förtörnad hjälpte hedningarna ytterligare till att förderva. Så Gud var liksom lite förtörnad på sitt folk. Att de inte kunde lyda och leva ett andligt liv. Och på något vis så, så, så kan man säga att hedningarna kanske uppfattade det som att nu är de lovligt villebråd. För nu har Herren förskjutit dem, han är arg på dem, okej okay, nu är det lovligt villebråd. Och så har man då i flera tusen år liksom bara förföljt och mördat och miljoner judar. Men jag tycker när jag var endast lite förtörnad, Herren var besviken över sitt folk va? så hjälpte hedningarna till att ytterligare förderva, Att sparka på en liggande. Och det är mycket av det som ännu är i verksamhet runt jorden. Judarna är på något sätt lovligt villebråd. Och det är där vi måste se upp då i församlingen, alltså bland våra kristna trosvänner, att vi läser Guds ord och vi förstår den här positionen som judarna är i så att inte vi också lägger mera eld på brasan liksom och, och ger oss in i allt det här som man planerar för Israel. Och... Men tillbaka då igen till där vi började det här samtalet. Tror du inte att ihop det här, hur det kan svänga då inom någon kristna sfär det hänger samman med hur vi betraktar bibeln. Ja. Är det här Guds ord? Ja, men om det är så att vi tror att det är Guds ord, ja då borde det ju inte vara några bekymmer att se Guds handlande med Israel genom hela bibeln och förstå att nämen, ersättningsteologin, den är i grunden falsk. Gud har inte förskjutit sitt folk. Det innebär inte att han ser mellan fingrarna Nej. på när de går felaktiga vägar. Men, men om man dessutom tänker på, på framtidsscenariot här så är det ju alldeles oerhört att tänka på vilka planer Gud har för det judiska folket under dagar som kommer. Deras stora mission, den ligger ju framför. Ja. Och vad viktigt det är, som, som du säger då, att vi som kristna läser Guds ord. Därför att gör vi inte det Ja, då måste det ju bli dagstidningen och Rapport och nyheterna. Det blir ju den kunskap vi får in. Och i de media är det ju förföljelse av Israel hela tiden, hela tiden, hela tiden. Jag läste så sent som igår hur FN, är ett av de här humanitära organen inom FN har riktat 20 eh, ja, uttalande då eh, mot rasism och sånt här. Och utav de 20 så är 19 riktade mot Israel. Så, så Denna stora organisation alltså har bara negativt om Israel att säga. Och är det det som då tränger igenom i, i nyheter och allt det här, och vi då inte har jag brukar säga ibland när, någon, när jag pratar med någon, sätt upp en bibelvers ovanför tvn. Så när du hör något om Israel, så lyft blicken några centimeter och så läs det där vad Gud har lovat det här folket. Men har vi då inte, läser vi inte Guds ord, får vi inte någon undervisning i det, ja då blir det tv-nyheterna som, som gäller. Och då är det väldigt lätt att bli antingen judeförföljare eller ersättningsteolog och så missa allting. Det är en verklig utmaning för oss och det är precis det här vi har samtalat om inför de här programmen. Vår längtan är ju att människor mer och mer ska fyllas av intresse att verkligen se efter. Vad säger Bibeln? Och då, då tänker jag på för några år sedan när det första, eller inte det första, utan när Kuwaitkriget bröt ut för ett tiotal år sedan. Jag var med om en mycket intressant upplevelse för det finns ändå tydligen djupt Inru, inne här hos människor någon slags känsla av att så fort det handlar om Mellanöstern så, så är det nog ändå så att Bibeln har något att säga. Och så ringde det, en för mig helt okänd människa ringer och så säger hon så här, ursäkta att jag stör, men jag skulle bara vilja fråga, säger Bibeln någonting om det som sker nu? Och så fick vi ett mycket, mycket intressant samtal. Och det är den där frågan man skulle önska att fler och fler ställde sig. Och sen att vi då finge hjälpas åt att försöka ge svaret och kunna säga, ja det är sant. det är sant. Bibeln säger faktiskt en hel del om det som sker nu. Och därför är det som du, du var inne på tidigare med, med dagstidningarna. Och jag minns, jag hörde det för många år sedan och det är ju ännu mer relevant idag. En predikant som sa så här att, att som det ser ut nu så kan man faktiskt lägga bibeln och dagstidningen vid sidan om varandra och bara konstatera dag efter dag hur vi har gått in i en tid när det här ordet går i fullständig bokstavlig uppfyllelse. det är sant. Och vi behöver bli läsare. Vi kanske ska läsa dagstidningarna på ett nytt sätt koppla in eh, hela tiden vad Guds ord eller vad dagstidningarna säger och så försöka hitta och det finns ju undervisningsmaterial om vi som kristna vill tränga in i det så, så finns det ju material att, eh, att eh, läsa i och förkovra sig i och få den här eh, eh, bibelförankrade synen. Om jag får ta upp den tråden lite grann då. Det jag känner en alldeles speciell längtan efter det är att kunna hitta den rätta, det rätta tonen, det rätta anslaget när vi ska ta upp de här tankarna med våra medmänniskor. Ja, det är sant. ja Jack Dome, det här, nu har det gått en halvtimme snart och vi sa att vi slutar efter en halvtimme och så får vi se, det blir kanske flera program här eh, i de här temana. Men eh, roligt att få träffa dig igen så här och sitta och glädjas över Guds ord. Och jag hoppas att du som har varit med och tittat på programmet här en stund nu också ska bli smittad av den här glädjen över att gräva vidare, tränga in mera, försöka förstå mera av vad Guds ord säger om den tid vi lever i.